programmet med ett meriterat startfält. Framförallt från de då, internationella deltagarna som vi har med här. Vi har namn som Bobosea, till exempel från Rumänien, som vi har varit med länge och är en riktigt stark löpare. Här ser vi henne i bild med nummer 225 där på nummerlappen. Vi har också till exempel Snowden från Storbritannien som var semifinal på OS. Vi har Kristina Mäki från Tjeckien som var i OS-final till och med. Och sen har vi Van der Elst från Belgien som inomhus är guld. Så att, ja, det finns många riktigt duktiga löpare här. Och här är väl framförallt siktet inställt för många ner mot VM-kvaltiden på 4.04,2. Vi har två svenskar också, Olivia Weslin från Karlstad och Saga Provci från IFK Göteborg. Men det får nog svårt att hänga med i det tempot som är uppsatt här. Ja, jag tror också att för Claudia, om det handlar om att göra en bra tid här, så är det nog så att hon kommer få göra mycket av det jobbet själv. Då hon är lite ensam, allén där med sina 4.01 lite drygt i år. Ja, så är det. Vi har O'Donnell och Morsén som är de två som ska hålla uppe farten i det här 1500 meters loppet. Ta oss ner mot VM-kvalgränsen åtminstone på 4, men det får gärna gå fortare, och ska det gå fortare, ja, då har vi... Vi var inne på Bosé, alltså med fina 4.01 den här säsongen. Det är ju riktigt hög nivå det. Och Bosé placerar sig främst av bakom hararna då, på tredje plats där. Harar är ju någonting som man bara får ha på galatävlingar och inte även när det gäller på mästerskapen då, för att det blir en klar fördel kanske för någon som vill ha ett upplägg på det sättet. Mm, 64,5 ungefär på första 400. Det är ungefär vad den farten som är beställd. Det ska vara 208 på första 800 meter här från hararna. Det är det man har sagt på förhand. Vi ser här att som väntat så har svenskorna är väl släppt där bak. Det är för hög fart och det är inte smart att gå med i en fart som man inte behärskar. Nej, och det är ju också någonting som kräver lite rutin. Att man gör sitt eget race när man möter folk som kanske är mycket bättre, för att sen i slutändan få en bra tid. För att följer man med i högt tempo, så är det lätt att man liksom tappar väldigt, väldigt mycket på slutet för att man helt enkelt inte orkar med. Som fyra just nu så är det Nora Gabba. Och i kursgröpningen så är nu framme i mitten av tävlingen, och det är dags för Bosé som ser väldigt bekväm ut där bakom haren just nu. 2.10, något långsammare ändå än vad som var, vad det var tänkt. Kan fortsatt bli en riktigt bra sluttid av det här. Han håller god fart och nu kommer Cavalli fram här. Italienskan kliver fram och trycker till och får ju med sig då Bobosea, men ja, får slita lite grann med varvet kvar här för att hänga på Cavalli som gör en klar fartökning. Ja, Cavalli ser riktigt fräsch ut, måste jag säga. Bosea ser lite sleten ut faktiskt, men vi får se hur det blir efter nästa kurva. Ja, kanske är det så att löparna bakifrån närmar sig lite också. Gör de det kanske, eller... Ja, nu sträcker de ändå ut ganska bra där. Den är snart bara 200 meter kvar, så är det Ludovica Cavalli före Claudia Bobosea. Så kommer de ändå lite närmare kanske.
De tre där bakom. Nu går Bovosea upp jämsides med Kavali och ska han också kliva förbi här innan upploppet. Det är Galvan som är närmast bakom som också hotar, men nu är det Bovosea och så kommer Galvan. Så kommer det flera löpare längre ut. Van der Els till exempel. Belgiska närmar sig, men hon håller väl undan ändå, Bovosea, och tar det på 4.04,9. Ja, fick slita för det. Ja, hon fick det och Cavalli gick ju lite kvar. Tyvärr inte riktigt heller inom VM-kvalgränsen på 4.00,20. Ja, just det. Och den här EM-kvalgränsen på 4.06 så är många av de här klarat redan tidigare. Det är Galvan då som slår till med ett fint personligt rekord där på 4.04,98 och är under, hon är visserligen från Mexiko så det är ju svårt att springa igen då. Nej, det kan bli det. Men ett fint personligt rekord var det i alla fall. Ja, och det var ju framförallt ett väldigt fint upplopp av henne och ja, satte väldigt press på Bovosea sista biten, men Bovosea är en löpare av rang och lyckades svara och hade mera energi kvar i tanken.